sista matchparet igång. Banan var 36 enligt startlistan. På innebana David Andersson och på ytterbanan Nils van der Poel. Alltså banrekordet för stunden, Adam Axelsson 7.23.09. Men båda de här har ju gjort bättre på svensk bana. David Andersson har som bäst 7.03.33 och Nils van der Poel 7.11.59. Dock inte på 250 meters bana. Första passering 500 meter, det är inte första men första avläsning för min del. På David har vi 43.08 och Nils 44.06. Och där hade Adam Axelsson 44.05. Strax passerar 1000 meter, där hade Axelsson 1.27.4, där är det 1.25.7 på David och 1.26.3 på Nils. Så David 1.7 före Axelsson. Igår på 3000 meter var det ju en väldigt hård fight mellan de här. Men då gick de ju inte i par, utan då hade ju David möjligheten att gå på Nils tider och vann igår med 6 tiondelar på 3000 meter. Och vi ser idag vad som händer här i slutet av loppet. Nu är det passering strax då 1500 meter. Då är det på David 2.08.5 och 2.08.6 på Nils. Och då är de ungefär 3 sekunder bättre än Adam Axelsson. Det hör också till saken här att det finns goda möjligheter att David Andersson slår Johan Röjders 13 år gamla rekord i lilla fyrkampen. Då tar vi där placering 2.51.4 respektive 2.51.6. Placering 2000 meter och där är David 4 sekunder bättre än Adam Axelsson. Jo, alltså David behöver åka på ungefär 7.29 för att slå Röjders rekord i lilla fyrkampen. Nu är det strax halva loppet, 2500 meter. Har vi David på 3.34.0 och Nils 3.34.02, 5,5 före Adam Axelsson. Rent matematiskt, om vi multiplicerar 3.34 med gånger 2 så blir det 7.08 på den hela distansen. Och Nils har ju personligt på 7.11.59 noterat på Olandesen i Stockholm för en dryg månad sedan. Sverige bästa för här juniorer har David Andersson, det är det som är hans personliga rekord, noterat på Rudalen 7.03.33. Här har vi passering 3000 meter, 4.15.09 för David, 4.16.5 för Nils. Och då är David där 7.5 före Adam Axelsson. David som har en liten ledning här. Nils kommer tillbaka. Ser du växlingen fungerar den här gången? Bra, det går bra. Nu är det 3500 meter, 1500 meter kvar. 4.57 och 5.
för David Andersson och 4.58,2 för Nils van der Poel. Och nu är David dryga 10 sekunder före Adam Axelsson. Nu är det 5 varv kvar. Det skiljer en halv sekund till David Anderssons favör. Och en ny växling, där ser vi att Nils är lite mer före David denna gången på 2 varv sen. Det ser ut som att Nils ökar tempot, men David svarar. Nu är det passering 4000 meter. 5.39,1 respektive 5.39,2 skiljer det bara en tiondel dem emellan. Och det är 13,5 meter än Adam Axelsson. Nu är det strax bara 3 varv kvar. Och nu har vi Nils på innerbanan. Och är det första gången han är i ledningen i loppet? Han leder med en tiondel. Nu går Nils. Se om David kan svara. Nils tar kommandot i loppet, det ser ni. Och när det är 2 varv kvar så har Nils i ledning. Med nästan en sekund. 6.19,8 respektive 6.20,7. Och då är det Nils 18 före Adam Axelsson. Det här kommer att gå riktigt bra. Alltså kom ihåg, Sverigebästa för här junior är 7.03.33. Kom igen nu Nils, så kanske du klippar det med varvet kvar. Och så har vi David, kom igen nu David. Det är det sista varvet för båda grabbarna. Och det är Nils en klar ledning när han vill i sista kurvan. 7.03.33 är Sverigebästa för här junior. Och vi har Nils i mål på 7.01.24. Och David gör inte mycket sämre. Han gör 7.04.64. Men nu Sverigebästa för herre juniorer av ungdomsåkaren Nils van der Poel. 7.01.24. 7.01.24. Nytt banrekord, nytt personligt rekord etc. etc. Och vinnare alltså av JSM 5000 meter. Tvåa David Andersson. 7.04.64. Och sen har vi då på tredje plats på distansen Adam Axelsson. 7.23.09.